Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi göra en testa massa nytt smink med budgetprodukter. Vi har saker ifrån Viva La Diva. Den här har ni snackat om jättemycket, så det här är vad jag har på ögonen idag. Vi testar också nya saker ifrån Depend, både fransar, ögonbrynsprodukter. Vi testar nya grejer ifrån Physicians Formula, svamp från Wet n Wild. Vi testar basprodukter ifrån Technic W7, jag har också använt Essence, jag har använt Viva, ja men jag har använt massor. Och det här har varit en jättekul video att spela in, så jag hoppas att ni också är taggade på att se vad som gömmer sig här bakom så att säga. Glöm inte bort att ni jättegärna får lämna en kommentar, och ni får gärna lämna en kommentar vad er favoritbudgetprodukt är just nu. Är det någonting som jag borde checka in, eller någon som dina andra följare, alltså som du tycker att du kan rekommendera till dem. Så glöm inte att lämna din kommentar där nere, så blir jag jätteglad. Nu börjar vi video. Vi kör direkt in, tänker jag. Vi börjar med ögonskuggorna idag, och det som vi ska testa idag är det här. Det här är Rock the Ballet Eyeshadow Palette ifrån Viva La Diva, och det här är någonting som ni har frågat om jättemycket. Och jag är orimligt taggad precis som vanligt, och för er som inte vet vad det här är för palett, så är det här alltså en palett som ska vara en dupp för Huda Beauty, och den här är så himla fin. Det är en krämskugga som ska vara en primer, det är två stycken glitter, är det fler? Nej, det är två stycken glitter, lite skimmer, lite matta. Men alltså den är verkligen jättefin, så jag är supertaggad på att se hur den här är på ögonen. Det jag ska säga är att jag har inte just den här Huda Beauty paletten. Jag har några andra som jag älskar, men jag har inte just den här. Men det är ingen dupe video, men vi ska testa den här paletten, i alla fall en tydlig dupe på märket. Så jag stoppar den här framför mig. Jag kommer prima mina ögonlock med P. Louise Base, som jag alltid använder till ögonskugga, för att den ska få ett rättvist litet intryck. Jag undrar vad vi ska göra för någonting idag. Jag vet inte riktigt. Jag är sugen på att testa i alla fall den här, Bed of Roses, Kiss Me, kanske något av glittrarna, To the Moon, Ballerina. Ah, jag är taggad på mycket här. Men jag tror jag börjar packa på Bed of Roses med M574 ifrån Morphe i min ytterkant som sagt, och så gör vi något liten rökig historia. Jag bestämde mig lite mitt i att jag gör ett half cut crease för ovanlighetens skull. Nej, men jag kände mig sugen på det, och jag gillar den här färgen jättemycket, men jag tycker att den är mörkare i pannen än vad den är på mitt öga. Och den blir väldigt, ja men den blir väldigt klar och rosa liksom, inte lika djup och fyllig som jag förväntade mig att den skulle vara. Sen så gjorde jag nämligen så här nu också, att jag hade tänkt använda den här som ligger bredvid, som heter On Stage. Här i så ser den ljusare ut, men den är mycket mycket mörkare, så jag hade kanske, skulle kanske ha börjat med den. Så den kan jag inte använda som planerat. Så jag tror att jag går in i Kiss Me och Pink Powder. Och jag vet inte om ni såg det, men jag kompletterade med en tredje pensel ifrån Morphe. Det här är en M433, och den kommer jag fortsätta komplettera med. Så det blir alltså en M574 som jag packade på med, en M330 som är en blending brush, och den här tredje blending brushen då som är M433. Så jag packar på de här uppe på och blendar skiten ur dem. De är inte jättelätt bländade, men de är väldigt, väldigt fina hittills. Men de matta är faktiskt fina, de är något svårbländade. Jag har använt väldigt mycket så här ganska dyra, högkvalitativa skuggor på senaste, och jag märker en ganska tydlig skillnad, men prislappen är ju oslagbar, och tanke på hur fint de bländar trots att det är så billig prislapp, så tycker jag att so far so good. Om skimren är fina och glitterna är fina, så är det här verkligen ett toppenkap. Jag kommer skära ut ett half cut crease nu för att vi ska kunna testa lite till, så jag gör det off cam eftersom ni har sett mig göra det 1000 gånger, och jag har ingen ny concealer att testa idag. Okej, det finns ingenting som ett bra half cut crease, det är ju mitt absoluta favorit. Nu ska vi dutta på lite glitter och lite skimmer här då. Jag tror att jag börjar med ganska ljust skimmer i innerkant utav det här half cut creaset. Jag tror att jag kommer ta Ballerina. Jag börjar där tror jag med en platt pensel. Wow, den här var jättefin. I love it. Nu är frågan, ska jag bara dutta glitter eller ska jag ta ett skimmer till? Jag tror att jag testar ett glitter, det här kan ju förstöra allt då. Jag tror att jag kommer ta det här lite varmare glittret som är i mitten, som heter Sugar Plum. Oj, mycket glitter i alla fall. Och det kommer jag bara dutta på med fingret. Åh, yes. Åh, jättefint! Jättefin formula också.
Alltså verkligen dab och tap. Alltså ta lite på fingret, klappa dit, fäste sig självt. I like it. Alltså wow, alltså jättefint glitter. Ni vet att jag lever ju för glitter, men wow, det här känns jättebra. I really like, alltså jag hade inga förväntningar på just glitter. Glitter i paletten när det är lite billigare brukar inte vara bra. Så jag är mycket imponerad. Jag hade tänkt att använda en utav, jag hade plockat fram två. Det här är två, jag har alla färger ifrån Viva La Diva, deras nya glitter eyeliner. Och hade tänkt att lägga en, men nu blev det så himla glittrigt ändå, så jag sparar dem till lite senare. Jag har testat en annan färg sen tidigare, så kan med gott samvete rekommendera en bra glitter eyeliner, så är det lätt Viva La Diva. Super super bra, finns i massa härliga färger, I like it. Jag kommer sätta på ett par fransar och idag kommer jag testa The Pens nya Wispy. Det här är deras Everyday Eyes, det här är de fransarna som säljs på, förutom på nätet, så typ på Maxi och så. Alltså mer lättillgängliga, de är också väldigt väldigt billiga. Så The Pen har liksom satsat på en egen line för då till exempel typ, ja med matvarubutikerna och så. Så jag kommer slänga på dem, det är ett ganska klassiskt par Wispy, ganska långa men I like them. Så jag kommer applicera dem och så får vi se hur de ser ut sen. Så fransarna är på, alltså de är väldigt väldigt naturliga men de känns inte heller på ögat. Och de, ja men de är väldigt väldigt fina, inte direkt min typ av frans tyvärr. Men The Pen gör ju några av marknadens bästa fransar. Det här är mina favoriter som ligger här, det här är ju Nova. De vet ni att jag har använt jättemycket, Nova ifrån The Pen, det här är deras Faux Mink. Så de är väldigt mycket mer, alltså oj, nu river jag saker. De är väldigt väldigt mycket mer dramatiska, which I like. Men det här kan också vara fint, nu syns i alla fall verkligen ögonskuggan. Så ögonskuggan jättenöjd, fransarna ändå jättenöjd och nu kör vi vidare tycker jag. Det första jag kommer använda idag är ifrån Technic och det här är deras Rose Primer Oil. Och den här var det många av er på Instagram som frågade om jag kunde testa. Den här kom hem och då var den här droppen lite sönder, så den är ganska kladdig. Jag vet inte, det kan ha bara varit min och det kan ha varit produkten. Men jag kommer droppa lite på mitt ansikte och det här är alltså Rose Primer Oil. Och det är tydligen sjukt bra, den är tydligen sjukt bra bara för att ge ett extra lager oljighet under foundation. Den luktar gott, känns bra på huden, känns väldigt silikonig eller vad man ska säga för att vara en olja. Men jag vet inte om jag tycker att det är en negativ grej. Jag ska låta den här sjunka in bara en minut eller kanske två minuter innan jag går in med foundationen, så vi kan börja prata om den lite. Den foundation som jag kommer testa idag är Technics Pro Finish Serum Foundation. Anledningen till att jag beställde den här var för att jag beställde den matchande concealern som ni så gärna vill att jag skulle köpa. Och jag betalade för den och fick bekräftelseorden och allting. Och när orden väl kom så stod det att den var restad och att jag fått tillbaka pengarna på kontot, vilket jag hade fått också. Så det var ju tråkigt. Så att, tyvärr så kom inte deras concealer, ni vet den här väldigt högtäckande som alla snackar ifrån Teknik. Men det här är alltså deras Pro Finish Serum Foundation. Och jag hoppas att den här färgen är bra. Jag tog en hög tröja ifall att färgen inte riktigt är bra, för att jag har inte kunnat testa det. Men det här är alltså deras Serum Foundation. Står inte så mycket mer än att det är en medium täckande glowy foundation. Och den här är i färgen Ivory. Och det är 35 ml den här. Det tycker jag är väldigt väldigt generöst. Så det är en pump. Let's go to town. Vet ni vad? Vänta. Till foundationen så kommer jag testa en ny svamp. Det här är Wet n Wilds Makeup Sponge. Och den är jättegullig. Och den här är jag supertaggad på att testa, så jag kommer gå och blöta den här och så får ni se, kanske vill ni se hur den ser ut utan att den är blöt först. Mycket plast för en liten svamp hörni. Ska vi se här. Pluppa ur då. Okej, den känns ganska hård men jag gillar verkligen formen. Så vi får se, jag går och blöter den här och så får vi se hur den känns. Okej, nu har jag blött den. Texturen är inte jättehård. Jag älskar formen, alltså jag älskar det här att det finns en platt sida och liksom jobba med under saker. Det jag kan säga är, om ni undrar varför jag blinkar så tokigt mycket, så är det för att jag har någonting i ögat. Men jag försökte få bort det typ en kvart nu, så jag vet inte vad det kan vara. Och det är ingenting från fransan och så som skaver, utan det är någonting i ögat. Men i alla fall, den är väldigt mjuk, men den är inte mjuk som en beauty blender mjuk, utan den är som Real Techniques svamp mjuk. Om ni vet skillnaden så vet ni vad jag menar. Men jag ser fram emot att se hur den applicerar på ansiktet. Så jag kommer alltså använda Wet n Wild svampen med Technics Pro Finish Serum Foundation i färgen Ivory.
Okej, svampen pratar vi om när jag har lagt concealer sen också. Men foundationen då, för det första så är den väldigt, väldigt mörk för att vara en ivory. Alltså den är egentligen för mörk för mig om ni ser så här. Men jag kommer säkerligen, alltså jag kan ha den på mig idag utan att det blir pinsamt på något sätt och vis. Ja, vad ska jag säga annars då? Den är ganska lätt täckande. Jag fick bygga upp den ganska mycket för att få medium. Men jag gillar finishen. Den är ganska glowy, ganska sticky. Ja, men det är mycket lyster i den. Tänk på att jag har också en olja under. Jag vet inte om jag kanske inte borde haft det. För den är väldigt, ni ser vad mycket glow. Men jag har ju ett setting powder så jag får sätta ner helt enkelt lite till. Förutom färgen så sitter den jättefint på ansiktet. I like it. Jag har ju ingen ny concealer då eftersom jag hade tänkt att använda Technic concealer till den här videon. Men jag använder på ögonen och kommer också använda på ansiktet det här är en av mina favorit budget concealers. Och det här är Essence Camouflage Matte Concealer. Och det är en av de mest högtäckande concealers, speciellt när det kommer till The Drugstore eller lite billigare budgetvarianter. Så jag lägger dit den, jag sätter eller bländar ut den, you name it. Och sedan går vi vidare till puder. Alltså den här svampen var inte dum, jag älskar verkligen formen. Can't stress that enough. I like it a lot. Väldigt, väldigt trevlig svamp. Och concealern vet ni ju då att jag älskar. Så att nu blev jag också betydligt ljusare. Jag highlightade på ställen som jag inte kanske vanligtvis gör så himla mycket. Men mycket för att bara jämna ut foundation-tonen lite grann. Nästa grej vi ska testa är Set It Up Finishing Powder ifrån W7. Och det här är bara ett transparent, inga konstigheter puder tror jag. Jag hoppas i alla fall inte det. Så ska vi se hur allting känns när det är på. Jag kommer applicera pudret här med en puff som vanligt. Och jag kommer använda Linda Hallberg Cosmetics puffen. Fint puder, satte ner fint, känns väldigt bra på huden. Dock lämnar det lite av ett white cast, alltså jag ser lite ljusare ut än vad jag är. Idag var det kanske inte så farligt eftersom jag kände mig lite too dark. Men fin nonetheless, är du mycket mörkare än mig så kan du inte använda det. För då kommer du att bli bara smutsig, eller liksom det kommer bara se tjock ut liksom. But it feels good on the skin, jag pudrar också lite i T-zonen och så då. För att få lite dimension. Jag har testat en sån här innan, det har jag, men inte i en matt, bra färg för mig. Och jag tror att det här kommer bli det. Det här är Wet n Wild's Color Icon Bronzer. Och det här är alltså Ticket to Brazil. Och den här är väldigt, väldigt varm som ni ser, nu ska vi se här. Den är väldigt, väldigt varm som ni ser, men jag tror att den kommer vara väldigt fin på mitt ansikte. Så jag kommer bronsa den här och jag kommer använda en, ja ni, vad ska tant använda? Jag kommer använda min Sandstone Powder Vegan som jag tycker mycket om till bronzer. Och bronsa mitt ansikte helt enkelt. Okej, det här färgen var mycket bättre än vad jag trodde, jag tyckte att den såg bra ut. Men den här färgen är jättefint med mig. Väldigt, väldigt ljus bronzer, men passar perfekt för en liten blekfis som mig. I love it honey, I love it. So damn good. Nu kör vi ett litet rouge. Så jag har två stycken att välja bland, jag vet inte vilket jag ska använda. Det här är Butter Blush ifrån Physicians Formula. Och jag har två färger, jag tror att jag får plocka ut dem för att se hur de ser ut. Men jag är jättetaggad. Den här första färgen då, nu ska vi se här. Den första färgen är Plum Rose. Mm, de här luktar så gott. Ljus, den här kan nog funka till ögonen tror jag. Och sedan har jag en till som heter någonting annat, hoppas jag. Ska vi se, jag kommer inte ihåg sånt här i huvudet liksom. Minnet är ju bra men det är jävligt kort alltså. Men snälla. Snälla, det här är Nude Silk. Den här var ju väldigt fin. Vilken ska jag använda? Gud, de här luktar så gott. Vilken ska jag använda? Jag tror att jag tar den här första som jag öppnade. Det här är alltså Plum Rose. Och jag tror att jag tar en Makeup Store 501. Super beautiful. Jag gillar den verkligen. Det blir en väldigt, alltså jag har två väldigt ljusa nyanser. Och det tycker jag inte alls är dumt på min väldigt ljusa hud. Jag gillar det verkligen, det blir ett rouge som ger rodnad fortfarande utan att kännas alldeles galet. Tycker man inte om kokosdoften, ni vet det här typical tropical, då kommer man inte tycka om den alls. Så jättefina och jättenöjd med dem, det blir jättekul att använda mer. Nästa produkt är Glowcomotion Pink It Up ifrån W7. Ni vet att jag älskar original Glowcomotion, nu ska vi se här. Aj.
mina tänder. Ni vet att jag älskar original Glowcomotion. Men alltså den här, hörni. Wow. Vänta ni bara. Nej! It's broken! Motherfucker. Nu har jag det här över hela mig. Åh. Skit också. Ha, jag kommer inte visa upp det här så mycket då. Men ni vet i alla fall att det är originalet som jag tycker mycket om. Och tycker jag om den här så var den ju väldigt billig. Så därför jag vill köpa en ny då. Jag tar en Linda Hallberg 306. Som jag älskar att highlighta med. Och dutta lite här idag. Den här stackars highlighten. Ooh. I think I like it. Jättefin hörni, verkligen. Det var ju satan att den här gick sönder då. Ska jag orka laga den här alltså? Men jag gillar ju highlighter, så det skulle ju, är det något jag skulle laga? Så är det ju highlighters då. Var inte den här jättefin? Jag tycker det. Den var jättefin. Så jag kanske får ta den här lilla highlightern och laga den. Men så länge så stänger vi den. Och hoppas att det blir en bättre dag för mig än det blev för den här lilla highlighten, eller hur? Vi ska gå vidare till lite ögonbryn och Depend har släppt nya ögonbrynspennor. Och det här är som en kombination av en sån här jätteliten, du vet, browis liknande penna och en triangulär. För det är supersmå triangulära och jag har dark brown och graphite. Och jag tror att jag kommer vara graphite, men jag tog fram båda i fallat. Och alltså ni ser att den här är lika liten, ni vet, som en slimpenna. Men den kommer upp som en liten triangel. Så jag är jättetaggad på den här och se hur den applicerar. Min syster fick en också och hon älskade den. Så jag är jättetaggad på att se hur det är. Så jag börjar med att borsta upp brynen och sedan måla i dem lite. Okej, jag gillade verkligen pennan. Den var verkligen pigmenterad, vilket I like. Sen var den också ganska vaxig, vilket gör att det är lättare att applicera och det håller lite bättre. I like it. Jag gillar den här lite nya busiga bryngrejen som jag fick efter att jag laminerade brynen. Men den här får också tummen upp för mig. Den kostar heller inte många kronor, vilket är kanonbra med tanke på att man ofta går igenom en brynpenna väldigt väldigt snabbt. Men jag gillar den. Den får också en tumme upp för mig. Det går ändå bra idag tycker jag. Tycker inte ni att det här går bra? Så är det. Jag tog på mig en liten läpppenna, en lippstick ifrån Colourpop. Det här är färgen Little Things. Jag tror inte att den görs längre, men jag hade ingen ny läppprodukt att testa. Men nu är jag i alla fall färdig. Vad tycker ni om looken? Jag tycker att det blev mycket, mycket bra. Saker som står ut lite extra tycker jag är helt klart ögonskuggspaletten, som verkligen, verkligen är värt det. Glittrarna är jättefina. De matta fina, om något svårjobbade. Skimret jättefint, really like it. Andra saker som sticker ut är bronzer och rouget, superfina. Bländade jättebra. I really like them. Jag gillar också svampen bra. Riktigt bra faktiskt, den här kommer jag verkligen fortsätta använda. Ögonbrynspennan sticker också verkligen ut. Det är en produkt som jag verkligen tror att jag kommer använda massor. Så det tror jag sammanfattar videon lite grann. Jag har länkat allting ner i beskrivningen. Snälla, dela med er utav er favoritbudgetprodukt just nu nere i kommentarsfältet. Och jag drar gränsen för budget till 200 kronor oavsett vad det är för typ av produkt. Så tack så mycket för att ni tittade på den här videon. Glöm inte bort att ha en fantastisk dag. Och sen ses vi igen i nästa video. Hejdå!